Efter att ha haft nöjet att lyssna till Pontus Wasling om minnet så ska vi nu fortsätta ett tvärdisciplinärt samtal om människans förutsättningar att förhålla sig till tid, minne, komplexitet och förändring. Och då kommer Pontus Wasling åter upp på scenen och så kommer vi också att välkomna Carl Reinhold Bråkenhielm och Keith Wickander. Välkomna upp på scenen. Tack. Jag ska passa på att nämna att den här programpunkten är lite annorlunda utformad än de tidigare. Det betyder att Carl Reinhold och Keith kommer att få en stund var att göra ett anförande där de har chansen att reflektera över vad Pontus har sagt och reflektera över höstmötets övergripande tema, en starkt föränderlig tid. Och därefter så kommer Pontus ha chans att kommentera på deras reflektioner. Vi kommer vid den här punkten inte hinna med publikfrågor så ni kan luta er tillbaka och slappna av och lyssna. Och jag har ju nöjet nu då att få presentera två nya personer upp på scenen. Så, om vi börjar med Carl Reinhold Bråkenhielm. Präst, teolog och professor emeritus vid Uppsala universitet. Du forskar ju i empirisk livsåskådnings... Ja, vad ska vi kalla det? Ska vi kalla det empirisk livsåskådningsforskning? Det är vad det är. Det är vad det är. Vad bra. Då är jag inte ute och cyklar. Du forskar kring vad människor ser som livets mening. Mycket spännande. Så vi kommer att förflytta oss från minnet till livets mening här. Och sen så har vi också då Keith Wickander. Och du är i grunden filosofidoktor i arkeologi. Men vi känner ju dig som kulturhistoriker, kulturutredare och tidigare överintendent och överantikvarie. Och författare även. Din senaste bok... Naturen inför rätta heter den. Ja. Jag liknar Pontus på det sättet att jag tog naturligtvis inte med något ex för att göra reklam. Så att ni får leta på nätet. Det är mycket läsvärk här, tips om. Ja, det kan jag intyga. Den kom ut 2017, så den är ganska färsk. Ja, visst. Vad bra. När jag presenterar era meritlister så kommer jag att tänka på en av konklusionerna från igår. Det gäller att ta välvara på sin tid. Och det känns som att... ni alla tre här har gjort det, så jag är glad att ni är med och för samtal med oss idag. Jag tänkte då låta först och främst Carl Reinhold Bråkenhielm göra ett anförande. Varsågod. Tack så mycket. Jag hade tänkt att börja med ett sommarminne. Ett väldigt trevligt sådant. Ett sånt som blir bättre och bättre för varje gång man pratar om det. Men... det finns inte tid för det, så jag får gå rätt på frågan. Jag kan återkomma till det här minnet om det finns tillfälle. Vad betyder kulturarvet i virvaret av idéer och information för människan som individ och samhällsbygget? Och jag tänkte säga några ord om den frågan och hur jag kan se att Pontus relaterade till den. Och sen vad min egen forskning betyder. Nu är det ju så med den där frågan vad kulturarvet betyder. Att det kan ha både en faktisk och en normativ innebörd. Det kan både handla om det som det faktiskt betyder. Och det som vi önskar att det skulle kunna betyda. Det gör frågan lite svårhanterlig. Den här pendlingen mellan deskriptivt och normativt. Och sen är det det där knepiga ordet kulturarv. Antikvarieämbetets definition klänger jag mig fast vid. Alla materiella och immateriella uttryck för mänsklig påverkan. Till exempel spår, lämningar, föremål, konstruktioner, miljöer, system, strukturer, verksamhet, traditioner, namnskikt och kunskaper. Det är inte lite det. Även om kanske det är historia och... arkeologi som ofta står i fokus, berättelser kanske också.
Så fem snabba punkter, hypoteser, en minut var. För det första, kulturarvet kan, bör bidra till samhällets sammanhållning. Ta Allsång på Skansen. Mycket av vårt immateriella kulturarv i form av sång och musik finns där. Är det bra eller dåligt? Ska vi värdera det som något betydelsefullt eller inte? Ja, det är ju en fråga. Men det betyder något att sjunga ihop. Något som kanske många till och med skulle säga är en del utav, kanske inte livets mening, men en mening i livet. För det andra, kulturarvet är identitetsskapande. Det finns i kulturarvet ett register utav identiteter att uppta och omförhandla. Kanske utmärkande för det som kallas VUCA, vårt snabbföränderliga, oförutsägbara, komplexa och mångtydiga samhälle. En intressant fråga är naturligtvis, var sitter den här identiteten, Pontus? Var sitter den någonstans i vår hjärna? Det tredje är, kulturarvet ger oss en distans till vår egen samhälls- och livssituation. Inte bara Ingmar Bergmans filmer som vi ser nästan varje dag nu på tv med tanke på 100-årsminnet. Birgit Nilsson har vi också firat. Hon måste väl sägas vara en del av vårt kulturarv. Och hennes operaroller spelar förvisso andra samhällen och livsideal som bryter sig på ett eller annat sätt mot våra egna ideal. Men som tillhör vårt kulturarv och som på det sättet kanske utmanar oss i nutiden. Ofta kan vi ju se dem som sagor utan annan mening än att roa och fängsla för stunden. Men ibland så får konsten ett existentiellt djup. Som till exempel i Lohengrin när Elsa vill hemlighålla sin härkomst. Ni sålls du mich befragen. Fråga inte om mitt tidigare liv. Var går gränsen mellan öppenhet och hemlighet i mänskliga relationer? För det fjärde, kulturarvet bidrar till vårt kollektiva minne. Och det tangerar ju det som Pontus Wasling talade om. Ett problem är ju att detta minne, detta delar av detta kollektiva minne kan falla i glömska. Något som Pontus också var inne på. Det kan vara så att spåren finns kvar, men utan att vi är medvetna om dem. En kollega till mig skrev nyligen en bok om katedralen i staden. Där finns ett avsnitt om den italienska staden L'Aquila som 2009 drabbades av en jordbävning. På tv-nyheterna trädde människorna fram fullkomligt förkrossade över offren men också över det raserade kulturarvet. Medeltida kyrkor, bibliotek, torn och andra oersättliga inslag i den oersättliga stadsbilden har fallit samman. Framför en raserad medeltida kyrka står en man som kämpar med gråten. Detta är var vårt liv, vårt allt, det är bara att börja om. Det säger någonting om kulturarvet som vi kanske inte tänker på, men som vi plötsligt påminns om när någonting sånt här händer som hände i L'Aquila 2009. För att trivialisera den hela någonting på något sätt. Man märker inte kon förrän spiltan är tom. För det fjärde, kulturarvet bidrar till livsmening. Det tangerar mitt eget forskningsområde. Nyligen
har jag gjort, och nästa år ska vi publicera en undersökning där 500 människor mellan 40 och 80 år gamla intervjuades om livets mening. Kulturarvet är väl inte det första som de nämner. Byggnader och föremål lyser ofta med sin frånvaro. Och den kristna berättelsen, det är helt tydligt, börjar ersättas med naturens berättelse och den biologiska evolutionsläran. Livets mening är att ha kul, säger de flesta. Livets mening är att föra släktet vidare. Men en man i 50-årsåldern svarar ändå: jag tillhör den kristna västerländska kulturtraditionen, och den är jag mycket påverkad av. Det är min livsfilosofi. Och en kvinna i 50-årsåldern säger: jag älskar min trädgård. Jag ser hur allt där gror, växer, vissnar och dör och spirar nästa år igen. Jag tycker att det kan stå som en bild för livet. Jag tror inte på Gud, men jag tycker ändå att 10 Guds bud kan ge en bra vägledning i livet. Så fungerar alltså kulturarvet, kan man säga, i våra försök att hitta en mening med livet och en mening i livet. Inte som ett järnvägsspår, skulle man kunna säga, utan som ett förråd utav tankar och föreställningar bevarat i vårt minne, i våra 86 miljarder nervceller, eller kanske hälften så många om man är senior. Som Pontus har beskrivit det. Och det är en intressant kontaktpunkt mellan min egen livsåskådningsforskning och forskningen om våra hjärnceller. Tack så otroligt mycket. Då ger jag ordet till Keith Vikander. Ja, tack. Jag har också fått en sån här fråga eller uppmaning att reflektera över eller förhålla mig till, som man säger nu för tiden. Hur ser jag på förutsättningar för förnybara eller hållbara samhällskontrakt i våra dagar? Och vilka samhällskontrakt behöver vi vårda, revidera, formulera för att ta tillvara kulturarvets och kulturarvsarbetets potential och bidra till social hållbarhet? Jag tyckte frågan var möjligen lite mångtydig, men intressant att reflektera över dess innebörd. Och jag ska komma tillbaka till den alldeles strax. Men först en reflektion som har att göra med det Pontus har berättat för oss här. Och det är att, som Pontus beskriver neurofysiologin idag, så har den en väldigt tydlig empirisk inriktning. Och med empirisk inriktning, det menar jag alltså idén om att vetenskapen bygger på att man gör iakttagelser, man gör observationer, man gör experiment, och det man ser, det lär man sig av. Empirismens stora banerförare i svensk eller i västerländsk vetenskapstradition, det är ju skotten David Hume, som levde på 1700-talet och som just var föregångsmannen till hela den här väldiga expansion som naturvetenskaperna fick från under 1800-talet, där man just tillämpade de empiristiska idéerna och rönerna. Och framgångarna, eller möjligheterna till framgångar, tycktes ju fullständigt obegränsade. Man trodde sig kunna erövra världen och få veta allt med hjälp av de empiristiska metoderna. Sen fanns det naturligtvis slavar på triumfvagnen, och i någon mån så får väl jag ta den rollen här också. Det som empirismen upptäckte man så småningom inte riktigt kom åt, det är en kvalitativ aspekt. Det fungerar ju nämligen så här att om vi ser saker, vi lär av erfarenheterna. Och sen så lägger vi de erfarenheterna vi har gjort till grund för nya erfarenheter, och sen ackumuleras det hela successivt. Och så lär vi oss av de erfarenheterna: ja, men det här gick ju inte så bra, det ska jag inte göra. Men det här gick bra, det ska jag göra. Och sen så växer skeendet på det sättet. Men om det hade varit så enkelt, så tror jag att vi hade levt i någonting som kanske inte direkt ska beskrivas som himmelriket, men i vart fall den bästa av alla jordiska världar.
människosläktet har ju ändå ett antal hyfsat många år på nacken. Och hade det bara handlat om att ackumulera de här erfarenheterna, ja då hade vi väl rimligtvis vid det här laget kommit på hur man bäst skulle organisera ett samhälle. Men det verkar ju inte som om vi har gjort det. Och då kommer vi till den här kvalitativa aspekten. Alltså om vi i allra enklaste formen tänker oss, hur vet vi att 1 + 1 = 2? Då inser vi att här finns någonting mer än bara siffran 1 där och siffran 1 där. Därför vi kan ta en samtalsledare och så en samtalsledare till utan att förstå själva den kvalitativa idén vad det innebär att vi lägger ihop dem. Det vill säga plustecknet däremellan. Sådana här saker som möjligt, nödvändigt, tillförlitligt, överhuvudtaget stora mängden av abstraktioner som vi använder oss av när vi gör de här kausala sambanden, kopplar ihop berättelserna som Pontus talade om. De kan vi inte lära oss av erfarenheter. Utan den intressanta frågan är, var kommer den här förmågan? Förmågan att syntetisera, förmågan att ta det här språnget från den ena kvalitativa eller kvantitativa erfarenheten som vi adderar till en annan och samtidigt och sen få dem till någonting som går utöver enbart summan utav de hela. Och det är väl egentligen den frågan som man närmar sig när man är intresserad. Åtminstone har det varit så för min del när jag är intresserad av kulturfrågor. Den definition av kulturarvet som Carl Reinhold läste upp här, den skulle man möjligen kunna säga att den är ju ganska empiristisk till sin karaktär. Det vill säga, den lite grann så att den räknar upp allt som möjligen kan inkluderas i den här erfarenhetssfären. Men den innehåller ju inte, och jag säger inte att det är fel, men man kan notera att den inte innehåller någon gradering eller någon kvalitativ aspekt. Vad är det i hela den här summan utav historiska minnen och artefakter och allt vad det var som är viktigare än annat? Vad är det som är viktigt och vad som är oviktigt? Och det måste ju ni som jobbar inom den här branschen i alla fall förhålla er till. För att ni kan ju inte springa runt och bevara precis vad som helst. Utan själva idén med Riksantikvarieämbetet och museernas profession, det är ju att på något sätt ska det finnas en förmåga, en kunskap, en professionalitet att skilja ut det här, det viktiga från det mindre viktiga. Ja, tillbaka till frågan då, snabbt nu. Samhällskontraktet, finns det ett samhällskontrakt överhuvudtaget? Alltså det är bara för något år sedan så kunde man inte alls ovanligt läsa inte minst statsvetenskapliga texter där man så att säga raljerade med denna gamla russianska romantiska idé. Alltså samhället vilar på lagar och förordningar, överenskommelser mellan människor och så vidare. Och så vidare. Så det finns inte något i den värde, föreställningsvärlden, ganska rationellt något utrymme för en sån här liksom konstig figur som liksom svevar under eller över i något skede. Så tror jag det har varit ganska länge, men det är utan tvekan på det sättet att idén om samhällskontraktet är en bubblare. Nu talar våra politiker, även de främsta, om dem som om samhällskontraktet var en självklarhet som inte kan ifrågasättas utan som vi stort i hög utsträckning måste ägna oss åt att vårda. Många talar om att samhällskontraktet i kanske väl alarmistiska termer håller på att brytas. Så någonting är ju det som är igång här. Jag tror att den här idén är riktig. Jag tror också att man får tänka sig att kontrakt, det är ju ingenting som man träffar, det är en sorts avtal. Det är ju inte de som tycker samma sak, som håller med varandra från början, behöver ju knappast sluta något avtal. Utan själva idén med samhällskontraktet, det handlar om att det finns motsättningar i sammanhang, i samhället. Det finns idéer, tankar, önskemål, behov, föreställningar, ja, identiteter till exempel, som inte riktigt går ihop utan som skader med varandra. Och
Ingen har ju en kultur för sig själv, eller hur? Det är ju ingen som utvecklar sin alldeles privata kultur, utan vår kultur, den skapar vi ju i samspelet med alla andra. Och lever man då i den samhälleliga form som, ja, antingen liksom omges av idén om staten eller om lokalsamhället eller vad det nu kan vara, så måste det ändå finnas någon form av överenskommelse just om hur den här, vad det är vi leder i. Vad är det för sorts formation som vi befinner oss i? Och då krävs det någon form av just kontrakt. Kontraktet innehåller flera paragrafer, men det finns bara ett kontrakt. Så därför så tror jag nog att den här frågan jag fick om vilka samhällskontrakt som man ska ändra, den är lite felställd. Man kan tänka sig att ändra på olika paragrafer, men paragraferna får liksom inte spreta åt allt för mycket håll. Jag tror att samhällskontraktet handlar om att tillräckligt många måste vara överens om tillräckligt mycket om vad det är för sorts samhälle som vi lever i, vilken berättelse vi har och vad det här samhället är på väg. Finns inte den där berättelsen, det här kittet, ja, då blir det oroligt i samhället. Det liksom blir en sorts olust. Och samhällskontraktet, man märker inte av det förrän man börjar sakna det. Det här med kulturarv är väldigt hög grad likt för mig normer. Och normer är för mig, alltså, egentligen outtalade föreställningar som är så viktiga att vi egentligen tar dem så för givna att vi inte ens formulerar dem för oss. Jag är väldigt tveksam till begreppet normkritik överhuvudtaget, för att en norm som kan kritiseras är liksom ingen norm för mig. Utan det är redan någonting som håller på att sjunka ner i träsket utav värderingar eller till och med åsikter. Den är liksom på väg ut redan. Och vid vissa tidpunkter så behöver de här kontrakten förnyas ganska ordentligt. Och det sker inte successivt, utan det verkar som att det sker vid vissa tidpunkter, vissa kritiska skeden. Och det är väl mycket som talar för att vi just nu befinner oss i ett sånt här skede. Kulturarvet tror jag i kvalitativ mening är ganska träffande att beskriva det som summan av alla de gamla överenskommelser som egentligen vår nuvarande överenskommelse bygger på. Det är liksom en tradition, en pålagring utav gamla överenskommelser som ligger till grund för de nya. Och när vi säger att vi behöver kulturarvet, så tror jag att det är för att det är vår samlade lärdom om hur vi bär oss åt när vi ska träffa en ny fungerande och skapa ett nytt fungerande samhällskontrakt. Så är det. Kulturmiljön tror jag är viktig i det här sammanhanget. Alltså, det resonemang som jag har fört, det hör ju alla, det blir ju väldigt abstrakt. Det är svårt att hålla er kvar i huvudet, vi glömmer ju bort det när det inte finns i närminnet. Och då tänker jag mig att det här fysiska kulturarvet, det påtagliga, det liksom konkreta, vi använder nog det för att hålla i minnet, för att skapa en gemensam referensram till hur de här kulturella överenskommelserna som vi bygger samhället på har sett ut och ser ut just nu. Tar vi bort dem, ja, då raserar vi också förutsättningarna för det gemensamma, kom ihåget. Så slutsatsen blir att kulturarvet är viktigt för att skapa förutsättningar för nya och förnyade samhällskontrakt. Sen är det de kontrakten som ser till att skapa den sociala hållbarheten. Så det blev egentligen precis som Riksantikvarieämbetet framställer, fast egentligen tvärtom. Så. Lysande. Tack. Tack både Keith och Carl Reinhold för väldigt intressanta reflektioner som har planterat många nya tankar i min hjärna. Vad säger du, Pontus? Ja, det spänner ju över ganska stora områden det här. Ja. Min bakgrund är ju dels faktiskt en humaniora bakgrund som jag började med innan jag liksom tog ett steg över till naturvetenskaperna. Men jag tror att det samtidigt är den här humaniora bakgrunden som har gjort att jag har skrivit den här boken och är intresserad av lite större frågor. Och det som jag tycker är så spännande är just att det är en
Det är både högt och lågt kan man säga i detta. Jag har ju, hade ju den här nervcellen här som alibi för mitt samtal. Och ur en naturvetenskaplig synpunkt så är ju hjärnan det här väldigt, väldigt komplicerade organet. Det mest komplicerade föremålet som vi känner till i universum. Och väldigt svårt att studera. Å ena sidan, så hur man än gör när man ska registrera någonting, så är det bara små elektriska impulser man märker av när man sticker ner den här elektroden i hjärnan. Det är bara det man kan hitta, och naturvetenskap handlar ju bara om det man kan mäta. Går det att mäta så är det möjligt att studera. Å ena sidan, och å andra sidan är det ju alla våra beteenden och identitet. Och där har man ju olika ingångs- eller infallsvinklar. Där man inom neurovetenskapen börjar då kanske gärna i nervcellsänden med de här elektriska impulserna. Och så finns, ska man, jag vet inte om man kan säga i andra änden, de här sakerna som ni har tagit upp. Men jag tänkte bara, så att det är, jag tycker det är en intressant är att det å ena sidan är det här oerhört enkla men komplexa och alltså rent biologiska. Och sen det här som uppstår ur det här då. Så som jag ser det i alla fall. Identitet var du inne på. Och vad är det för någonting? Jo, jag tror att det har mycket att göra med den här livshistorien som vi berättar för andra och oss själva. Och som vi skapar under tiden. Det som man kan vara med om, som kanske en del har märkt av, det är om man vaknar upp en morgon från sömnen. Eller, vilket inte är så ovanligt, om att man vaknar upp från att ha varit sövd efter under en operation. Så finns det en del som upplever att de inte har någon jag-identitet. Och det beror på att de har inte tillgång till sin livshistoria under en väldigt kort period. Och det där är en väldigt, väldigt märklig upplevelse, har jag förstått. Och om man å andra sidan tar de här demenssjukdomarna, så är det om man frågar människor, så är det man allra minst vill råka ut för. Alzheimers sjukdom. Och anledningen till det tror jag är att man då ändras som person, just eftersom den här historien då suddas ut och identiteten. Så den är väldigt, väldigt viktig. Exakt på vilket sätt, jag vet inte om jag kan svara på det. Men så är det ju helt klart. Ja, när det gäller vikten av kulturarvet, så är det en fråga som jag vet inte om jag är lämpad att riktigt svara på den faktiskt. Det finns säkert de som är bättre på det. Men det är några kommentarer i alla fall som jag har. Tack så otroligt mycket. Eftersom jag egentligen ska avrunda den här programpunkten nu, så ger jag en halv minut till Keith, för du vill säga något. Och sen om du vill säga något, Karl Reinhold, så har du också en halv minut. Frågan om jaget och upplevelsen av jaget tycker jag är otroligt intressant. Och vi talar ju ofta om identiteter som något konstruerat. Vi bygger upp identitet. Och då ska man ju säga att det förhållandet att något är konstruerat betyder ju inte att det är mindre viktigt för det. Det säger någonting om liksom uppbyggnadshistorien. Men man kan notera att bland våra mer framstående och uppburna tänkare, till exempel Lévi-Strauss, Foucault, har båda uttryckt väldigt tydligt att den här idén om att de är ett jag, det är någonting som de känner sig väldigt otrygga med. Alltså jag har väldigt svårt att förstå idén om att jag är ett jag, säger till exempel Lévi-Strauss. Och det kanske har att göra med att
när de av våra medmänniskor som lyckas klättra upp lite högre på de här tänkandes höjder än vad vi andra befinner oss i, så blir det på något sätt som att det är såna här fundamentala föreställningar som till och med sätts i fråga. Så det kanske inte bara är identiteten som är konstruerad, utan kanske till och med jaget. Vem är du egentligen, Pontus Wasling? Ja. Tack. Har du en snabb replik, Karl Reinhold? Ja, kort bara. David Hume, som du nämnde, han spekulerar i en av sina mest betydelsefulla böcker om jaget. Mm. Han tittar in i sig själv, han ser bara ett virvar utav erfarenheter och minnen. Men något jag hittar han inte, säger han. Men vem är det som tittar, kan man ju undra. Är inte det just jaget? Nåväl. Låt mig till sist bara nämna det här barndomsminnet. I somras var min fru och jag på friluftsteater. Romateatern satte upp Ingmar Bergmans Sommarnattens leende i klosterruinen. Och i programbladet så stod det: pjäsen belyser de mest grundläggande frågorna om vad det är att vara människa. Och en recensent skrev att under det lättsamma finns de klassiska livsfrågorna om livets mening, åldrandet och frågan om vad kärlek är för någonting. Men, och det är bara en slutreflektion, jag har inte stött på någon som har reflekterat över mötet mellan den lättsamma pjäsen, de djupare frågorna och så platsen. Roma klosterruin. Ett kulturarv som förvandlas till en teaterkuliss. Är det ofta så med vårt kulturarv, kan man fråga. Tack för en fin slutkläm. Där en väldigt vacker plats nämns dessutom, som jag rekommenderar ett besök till. Jag vill tacka Pontus, jag vill tacka Karl Reinhold, jag vill tacka Keith. Ni är nu välkomna att sätta er ner och njuta av en överraskning. Tack. My wish to up and disappear. I've been